1376 eller 1355. Vad säger den? Figuren visar grafen till en exponentiell funktion. Bestäm funktionen. Så kom ihåg att exponentiell funktion är hela tiden så här. Y är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. C är det funktionens ursprungsvärde när Y är lika med, när X är lika med 0. Alltså, när X är lika med 0 till exempel. När x är lika med 0 så har vi y är lika med c multiplicerar a upphöjt till 0. Och den här blir 1 då. Så har vi y är lika med c. Så när vi ser en punkt i x-axeln, den här då. I y-axeln, förlåt. Jag förvirrar mig igen. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5. Så det här är 0 och 5. Så min C är 5. Så. Sen vi har en till punkt där. Här ser ni att det här X är 1. Och sen har vi 4. Då kan vi använda den. Så har vi I. Eller kan C är 5. Multiplicerar med A upp till 4. Nu ser vi att vi har en A. Låt. Jag måste också skriva vad det är i. Vad? 1376 eller 1355. Figuren visar grafen till en exponentiell funktion. Bestäm funktionen står där. Kom ihåg att exponentiell funktion ser ut så här hela tiden. I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. C är värden när X är lika med 0. Så om vi tittar på den här punkten då, som jag pekar här nu, så har vi 0 och 5, alltså 2, 3, 4 och 5 då. Och det är viktigt också att vi tittar på den här punkten här också. Det här är 1 och 4. Okay. Men kom ihåg att när x är 0, tittar så 5. C multiplicerar med A upphöjt till 0. Den här är 1 nu. Så har vi C är lika med 5. Så har vi I är lika med 5 multiplicerar med A upphöjt till X nu. Och då kan vi använda den andra punkten som vi fick där. Så har vi 4 är lika med 5 multiplicerar med A upphöjt till 1. Om vi dividerar det med 5. Med 5 så har vi A upp A är lika med 0,80. Eller 0,8. Som vi ser att den skulle sjunka. Den sjunker ju. Därför att A är mindre än 1. Så all vår funktion nu för den här skriver vi där. I är lika med 5 multiplicerat med 0,8 upp till X. Så, då har vi fått det redan.